Lisen och Pontus som var deltagare i Biggest Loser och som blev kär i varann. Och nu sitter resultatet här. Estelle och Elise, 3 månader gamla. Men vi pratade med Lisen som blev väldigt berörd av att berätta hur ditt liv var innan du var med i tävlingen och hur du mådde då. När det gäller dig Pontus, det är ju livslång kamp med vikt. Ja, precis. Förstår man ju. Hur har det varit? Det har varit tufft. Det var inte som man hade räknat med. Alltså när jag sökte till programmet så hade jag sett tidigare deltagare som till exempel Christos som det har gått väldigt bra för och Simon och de här. Och jag tänkte att det här kommer vara jag. Liksom. Mm. Jag kommer vinna och jag kommer vara smal resten av livet och allting kommer vara frid och fröjd. Jag insåg nog inte förrän efter att jag åkte hem att jag har ett matmissbruk på en så här... Som om det vore en drog liksom. Mm. Ett sockerberoende som inte gick för mig att kontrollera. Mm. Som jag trodde liksom att men det är bara liksom, jag behöver bara veta någonting jag inte vet. Men som jag pratade om också i min YouTube-video lite ingående är väl att jag var där i 7 veckor och för att få bort ett beteende och ett beroende så anser jag att 7 veckor inte är speciellt lång tid. Utan jag kom hem sen så var det liksom fortfarande här ursäkterna kom tillbaks. Hur mycket gick du ner? Under hela programmet så gick jag ner 51,2 kilo på 5 månader. Och nu då 1 år senare, ganska exakt, så har jag väl gått upp i stort sett nästan allt igen. Och hur var det med dig, Lisa? Jag vägde på finalen 91 kilo. Sen gick jag upp 9 kilo ungefär. Jag vägde 99, sen blev jag gravid. Gick upp 30 kilo. Sen gick jag ner 25 kilo igen. Men fortfarande så är det liksom att jag går inte ner mer. Och det finns ju andra orsaker naturligtvis bakom det som man inte får reda på i programmet. Jag har kallat in en expert här på just ätstörningar. Vi ska titta bara först på ett klipp där du ställer dig på vågen och visar upp det i din YouTube-kanal. Och sen kom den dagen. När jag ställer mig på vågen. Och det står error. Och jag bara, what the fuck? Driver du eller? Vågen måste vara trasig, tänkte jag. Så jag kliver av vågen. Tar ett djupt andetag. Ställer mig på vågen igen. Och det står error igen. Och jag tänker, varför står det error? Och då frågar jag liksom så här. Det står error på vågen. What the fuck liksom. Och då får jag reda på att vågen går bara till 150. Du fick väldigt många reaktioner. Ja, verkligen. Jag hade ju gått ner från 175 till 124 kilo. Och så var det bara en dag där jag ställde på vågen och så error. Då visste jag att jag väger över 150 igen. Och då började paniken komma lite grann. För då var det så här att 25 kilo, det hade inte ens gått lång tid liksom. Vad är det för panik? Kan du beskriva vad du känner? Nej, men det är ju just det här att shit, ska jag göra om det här? Liksom? Misslyckande. Eller, ja, och att men jag börjar få lite ångest att nej, men sån små saker som att folk skriver privatmeddelanden till en och säger att hej, jag stod bakom dig i kön på Willys eller Ica till exempel. Och jag vill bara säga det att ge inte upp nu när du har kämpat så hårt. Direkt fattar jag att folk tittar på vad jag handlar när jag är på Ica. Det är så här att då kändes det som att folk ser att jag har blivit fet igen. Liksom. Mm. Och folk lägger märke till det och folk pratar förmodligen om det också väldigt mycket. Och du fick också berätta från andra deltagare som var med tidigare som kände igen som inte har vågat berätta att de har gått upp igen. Jag har bjudit in Erika Nyman Karlsson som är KBT-terapeut. Det betyder KBT att man ändrar sitt beteende. Och ändrar även det i hjärnan så småningom. Och du jobbar ju med ätstörningar och har gjort det i 11 år. Bara spontant, hur tänker du? Ja, alltså jag tänker att det inte är helt ovanligt att det blir så här. Om man har haft en övervikt eller lidit av fetma under en längre tid och gör en sån här drastisk förändring. Dels är det ju både biologiskt styrt i våran kropp
att kroppen vill sträva efter att återgå till den vikten man en gång och det haft. Sitter ofta i hjärnan mycket också, eller? Ja, så mm. dels så sjunker ju fettförbränningen när man går ner kraftigt i vikt. Det är liksom en funktion som våran kropp har för att överleva från mm. liksom långt tillbaka i tiden. Men också att man har ett beteende som man har haft under en lång, lång tid. Man har ju inte gått upp i vikt på bara ett par månader och då kan man heller inte förändra det. Det tar lång tid för våran hjärna att liksom skapa nya tankemönster och det behöver man träna på och jobba aktivt med och planera för. Sen finns det ju känslor i det här också. Har du kunnat härleda det, eller ni båda två bak i tiden, om det har varit... Nej, jag har försökt. Alltså, jag har ju haft depression och lidit av panikångest och sådana saker. Men något jag tror att jag kommer underfund med är att jag har egentligen inte... blivit fet för att jag... Eller, nej, jag har inte mått dåligt för att jag blivit fet. Jag tror jag har blivit fet för att jag mått dåligt. Det är svårt att veta vad som ja, är men bra. Precis. Det är det som är... Hur tänker du där? För att det är ju kanske svårt till slut att nysta i det här. Ja, vad är hönan och vad är ägget på något vis. Men menar, mår man psykiskt dåligt, kanske känner sig nedstämd och är deprimerad, så är det ju svårt att aktivera sig, komma ut, göra saker, kanske göra kloka val. Och det är ju också så att mat har ju en tendens att aktivera vårt belöningssystem och våra dopaminnivåer, precis som alkohol och droger gör. Så hur gör man? Du som är KBT-terapeut. Ja, alltså dels behöver man ju kartlägga hur det ser ut. Hur ser beteendemönstren ut i livet? Hur ser mina matmönster ut? Vad äter jag? När? Hur gör jag det? Och skapa regelbundenhet. Och att inte göra en sån här drastisk förändring genom soppdiet eller liksom dra ner och träna jättemycket. Utan det, tyvärr, det är en långsiktig planering och att ändra sin livsstil för att kunna ha en hållbar viktnedgång under en längre tid. Och kanske också justera lite kring sin självacceptans. Alltså, hur ser jag på mig själv och hur värderar jag mig själv och vad är viktigt för mig i livet? Och kanske acceptera en högre vikt än vad man har som liksom slutmål på något sätt. Vi har ju skeva kroppsideal idag. Men det här som jag tycker också... Oj! Det här att känna sig misslyckad hela tiden, det får man en känsla av att det blir ett evigt sådär, nu har jag lyckats och sen misslyckas jag igen. Det måste ju, det känner ju du också igen. Ja, alltså, det har ju varit så hela livet egentligen. Så att, det sätter ju sig i självkänslan. Ja, otroligt mycket. Hur gör man med det? Ja, om man har ett problematiskt förhållningssätt till mat och ätande så skapar man oftast en massa regler kring vad får jag äta, vad får jag inte äta, liksom vilka livsmedel och så. Och alla de här reglerna adderade blir ju väldigt svåra att hålla över dagen. Och gör man då ett övertramp över de här reglerna eller bryter en sån här regel så kan det också slå till det här allt eller inget. Nu har jag misslyckats, nu har jag inte klarat att ha hållit mig till det här, nu ger jag upp. Det är lika bra liksom. Och så vad gör man då? Då behöver man identifiera de här reglerna. Hur ser det ut? Vad är rimligt? Ifrågasätta dem och kanske skapa nya sätt att tänka kring förhållningssättet kring maten och träna på att framförallt att äta regelbundet, inte hoppa över frukost och vänta halva dagen. För då blir vi jättehungriga och då blir det jättesvårt att äta. Har ni hittat det där? Nej, alltså det där, det är så svårt. Alltså det handlar om disciplin såklart. Men för mig är det så svårt på något sätt att det låter ju väldigt enkelt. Ät rätt, träna och så vidare och så vidare. Men för mig är det liksom så här, det har gått så långt ibland att jag liksom ligger på kvällen och ska sova. Då många kanske tänker på typ så här, ja men vissa tänker på ekonomin och vissa tänker på det ena och det andra. Jag tänker mer på vad för gott ska jag äta imorgon. Alltså det är inte så här typ att jag ligger och tänker så här, det måste gå ner i vikt, utan typ så här att jag kan ligga jättemätt på kvällen och tänk att imorgon när jag vaknar då är jag tom i magen och då kan jag äta massa skit. Och det är liksom, det är som att det vore en drog för mig. Liksom. Det är som djävulen som sitter i huvudet. Där. Ja. Det blir ju ett sätt kanske att reglera liksom, dina känslor eller hur du liksom, ser glädje i livet. Och då blir det ju viktigt att jobba med att hitta andra glädjeämnen och faktiskt träna på att aktivera sig med andra saker. Men det är ju ett jobb. Det är inte så lätt att göra en sån här ändring. Man behöver också ett psykologiskt stöd förmodligen, inte bara träning och de här reglerna. Ja, precis, ni fick ett häfte med när ni lämnade. Ja, vi fick ett häfte när vi kom. Det egentligen stod allting som du kan få reda på internet. Och det var vad allting innehåller i kalorier. Och så var det liksom, kort och gott enligt mig var det ät 1600 kalorier, varken mer eller mindre. Varsågoda, kör. Och för mig var det liksom så här att okej, men jag kanske inte har samma problem som hon har. För att för mig är det ju liksom, ligger kanske i att jag är sockerberoende. För någon annan kanske ligger i känsloätande eller jag vet inte. Liksom, så vad är det för dig, Lisa?
Jag tror att jag gillar inte att röra på mig. Jag sitter still ganska mycket. Och sen äter jag väldigt mycket ute. Gillar att unna mig på det sättet. Liksom. Och då blir det ingen kontroll över det man äter. Mm. Men är ni, och det här att ni vill leva annorlunda, är det... Det säger kanske många människor som tittar, det är väl bara att börja. Precis, precis. Det jag också inte förstår, att något som jag har försökt klura ut, det är egentligen att jag vill vara nyttig, jag vill bli smal, jag vill må bra. Varför gör jag det inte? Varför kan jag inte? Mm. Det är det som, så här, jag vet inte ens själv i mitt eget huvud varför inte jag kan ändra på mig. Men jag vill verkligen göra det, men jag kan inte. Rika, du som har jobbat med så många människor som har det här i många år. Ja. Just det du beskriver är ju känslan som många har som kommer till behandling om man har ätstörning. Nu ska vi säga att fetma och övervikt inte alltid är förknippat med ätstörning. Så behöver det inte vara, men om det är det, då är det ett psykologiskt arbete som man behöver göra. Kartlägga och se, hur tänker jag kring mat? Alltså, hur värderar jag och vad har jag för regler i mitt liv? Och hur ser mitt ätmönster ut? De allra flesta börjar skriva ner hur mycket man äter och vad och vilka situationer som triggar känsloätande. Så att man ser också, för det kan vara så att man inte är medveten om att när man överäter eller äter mycket så är det oftast att man har ätit för lite eller att man har en massa tankar om vad man inte ska och ska. Men känslorna är ju så viktiga i det här också, att man inte sorterar bort det och bara går på det här med kalorier och träning och så, tänker jag. Man behöver lära sig att stå ut med jobbiga känslor på ett annat sätt än att ta till maten som ett sätt att hantera det. Precis som nu har ni andra. Ju bra saker att fokusera på. Ja, precis. Precis. Och förhoppningsvis så blir det väl att man rör mer på sig när de kan röra på sig. Ja. Det som är svårt, jag tänker också, vi har ju väldigt mycket mat idag som är väldigt energitätt. Lätt att få tag på och det gör att vi får i oss mer än vad vi kanske gör av med. Det är väldigt lätt att göra det. Så det blir också svårt, och när man inte sover kanske tillräckligt mycket så är kroppen också liksom på sparlåga. Så att det är många saker som man behöver. Men planering, du sa disciplin. Jag vill så där säga att helst inte använda ordet disciplin. Det handlar om planering och struktur. Disciplin blir, för mig blir det lite negativt och känns som att man är odisciplinerad om man inte kan. Och sen det du sa som jag tycker är viktigt, man måste acceptera, ha en acceptans att man inte kanske fokuserar på andra utan accepterar vem man är också. Men hörni, jag måste bara säga, det blänker på om ringarna där. Ni ska gifta er. Ja, precis. Ja. Jag friade till Lisen faktiskt under en livestream på vår YouTube-kanal. Så att nu har vi inte bestämt oss när det blir, men Lisen är väldigt mycket så här att vi kör. Bjuder ingen, vi bara gifter oss liksom. Känner du så? Ja. Jag är lite orolig att de kommer ångra sig sen och bara... Jag vill också ha sådana bröllop som de hade. För så kan det också vara väldigt mycket. Men det är ju det som du säger också, Rika. Nu, det gäller att fokusera kanske på just de här sakerna som är så positiva. Mm, vad schysst att ni kom och berättade. Och lycka till. Tack med bröllop och barn och er kamp verkligen, som det ju handlar om väldigt mycket. Ta hjälp. Tack för att du kom hit, Erika Nyman-Karlsson, som alltså jobbar med ätstörningar.